Smoke ashes, fuck war, I'd rather fight like Cassius. Yeah, spitting rhymes over mad bliss. Yeah, yeah, it's not for me to say, motherfucker. I'm the greatest motherfucker. I've been working hard, I've been doing better, motherfucker. Now it's time for y'all to fear me, motherfuckers. Hej allihopa, Charles Berg här med en ny video. Och i dagens video så tänkte jag visa några övningar som ni kan göra för att få bättre rörlighet i benen, hela underkroppen och i svankryggen, runt om i höften också och rumpan. Så om ni känner att ni är stela nedan under midjan, baksida lår, framsida lår, rumpan, ryggen, ryggslutet, och ni har smärtor i svankryggen, så är det här jättebra övningar som kommer hjälpa er kropp att lösa upp sig lite. Så väldigt enkla övningar som ni kan göra på gymmet eller hemma. Och ni kan göra dem varje dag, antingen innan ni börjar träna som uppvärmning, eller när ni vaknar på morgonen, eller när ni kommer hem. När som helst egentligen. Så testa dem och lycka till!